God dag, god dag. Hej. Vem har vi framför oss? Nathalie Isaksson heter jag. Okej, varsågod. Tack. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water. And I think of all the things, what you're doing. In my head I paint a picture. Since I've come on home, well, my body's been a mess. And I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Det räcker. Nathalie, du har en... Sjunger skitbra, man kan inte säga någonting annat. Men du har en röst med väldigt lik mångas röster. Ja. Du har säkert hört förut också att du har en... Liksom, men det gäller att sticka ut lite grann. Och, Och då blir det en förbannelse att vara en vanlig söt tjej som sjunger okej. Okay. Ja, och det är väldigt många som fastnar där. Och för mig är det idag. Jag blir inte övertygad om någonting annat. Jag har bara levererat här. Jag måste tyvärr säga Tack så jättemycket. Tack så mycket.